matchen igång. Med Lyra Fontelles. Byter sida. Fridén. Tydligt här att det är Tellus som har mest boll i matchen. Behöver inte betyda någonting. Och där har vi matchens första mål. Det är nummer 3, Müller, som testar ett skott utifrån. Bra placerat in mot Gustafsson. Gör sig stor, visar räckvidden. Och han räddar! Alltså han är grym ju! Själv längs kanten. Hittar in Ekmark som inte gör något misstag. Fint förarbete av Ludvig Henriksson. Och Ekmark gör inget misstag. Skott. Missar bollen lite. Här kommer Müller. Han är helt själv, men han trampar på. Försöker ta sig igenom. Skott i mål. Ställningen 0-3. Målskytt nummer 3, Müller. Müller. Lite långt lag här för Tellus. Kommer i alla fall Fridén. Skott som skulle precis säga att det är ett så svårt skott att Gustafsson måste lämna retur. Och returen slås i mål av oklart. Frislaget. Det finns inte så mycket spelare inne i straffområdet, så det borde väl knappast bli något lyft. Ja, det blir ett lyft. Den bollen går faktiskt i mål. Undrar om det kan vara Bergman som har avgjort eller satt bollen i mål där. Ja, var vi dåligt med zoomen här i studion. Då har vi signalen. Här kommer skottet. Müller. Den sitter ju klockrent i inneribban, säger vi. Inte mycket att göra. Hade den gått en decimeter lägre så hade bollen... Lyra. Fram till Abbe som plockar ner den. Vad gör Abbe? Han rundar Gustafsson och lägger kallt bollen i tombur. Men det där målet är ju Lagerssons. Här har folk på läktaren som har... Hörnan är på gång. Müller tar den själv. Oj! Vilket avslut. Müller plockar hörnan själv. Prickskjuter i bortre krysset. Ställningen 0-8. Idag... Den bollen går hela vägen fram och den sitter. Det är nummer 92, Bäck, som spräcker den trista målnollan för Västerås. Så vi har ställningen 1-8. Utkast. Campese.
Där blåser domaren av matchen. Och matchen är då slut. Slutresultatet VSK 1, Tellus 8. Och rimligen borde det väl inte vara jättemycket som talar för att Västerås åker till Stockholm på torsdag och vänder på det här. Men jag vet inte, konstigare saker har väl skett.